Let's stop it there anyway. I'm your boy Zob and Trite. This is gonna be my last one for the night. This is Enar, Frank Lucas. I know this song is like 4 weeks old, but like I said, it's Enar, so your boy gonna cover it. Shout out to all my sweetest bangers. Shout out to all my gang gang. But anyways, let's go. Lyssna nu på mig din puta. Folk här vill vara som Frank Lucas. Folk här de är inte kloka. Skiter i sömman på notan. Ey, helt drippat. Springer om att visa mig en bricka. Flashar du för mycket vi är sticka. Tiden den går snabbt och den tickade. Ey, tick-tack. Du ser vid laden och börjar sakta klä av sig. Hon börjar sakta. For one, somebody told me this dude is still a young buck. A youngster. Not 18, for the people that might not get it. But anyways, man, tell me what's up with this dude, because I noticed he got like a wavy sound. On a few other songs, he did come off a little different, but I noticed like a lot of his stuff that I'm starting to hear now, it's like real wavy. Tell me if he switched his style up or what, or was he always wavy, you know what I mean? Släcka min snabel och sa till Benny klä av dig. Jag svarar shit är du galen, vad var det ni som du var med? Men sen hon tog tag i saken och började sakta klä av mig. Ey vi är till dig, godnatt mitt på dagen. Ey jag menar du blir japt av mitt vapen. Ey vi sitter fucking fast här i dalen. Ey och tro inte att min rap ändrar saken. Ey går inte in i krig utan para. Ey jag glider i en bil med bananen. Ey jag blandar lite weed med min dara. Ey hon gillar suga fin på min dara. Ey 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 what the fuck bro. Snackar om para men de går back. Did he say what? Oh, anyways, man, let's just run that back just for a second, cause I know he said it. Let's go. Lyssna nu på mig din puta. Folk här vill vara som Frank Lucas. Folk här de är inte kloka. Skiter i sömman på notan. Ey, helt drippat. Springer om att visa mig en bricka. Flashar du för mycket vi är sticka. Tiden den går snabbt och den tickar. Den går tick-tack. Ey, han har en summa på skallen. Ey, det är klart han pungar metallen. Ey, han tar en runda med kallen om han möter. Tell me why every song that I do by Drilo gets blocked. I see a lot of people cover his music and it's just all good. But when I cover it, it get blocked. I don't know if I need to chop it a lot more, but I don't want to ruin the song. It's the same with Greek Ozzo. One of them got through, the other one got through as well. And then it eventually got blocked. I don't know what it's for, but you know what I'm saying? Keep running your boy up on him. Möte på en hopp, han kommer sjunga med kallen. Det knas här, punkt slut. Tagga om en bil, här ser skum ut. Kom, jag kan ta dig på en rundtur. Alla gamla klanen, han är kund nu. Aina, de vill ha en i en hundbur. Ey, ey, ey. Och mannen, du kör dem, du testar på min bror. För min bror, det jag kan dö. För min bror, jag spiller blod. Svara nada på förhör. Jag vet inte vad de tror. De kan kissa mig röven och jag lägger ingen gol. Elve Dolce Gabbana, vi fyller upp en banana. Vi sätter i den, sen vi skjuter, sen vi taggar chicana. Tacka Gud, jag har para. Jag är fett med Dudo och Anada. Jalla, gå super. Like I said, I be trying to stop it because I don't want them to, you know, I want the video to be able to go through. I know Frank Lucas has did over 4 weeks old, but you know what I'm saying? If I didn't cover what I'd be, I do still want to do Alex Cisse. He got another one that I'm trying to cover. Man, there's a few and one. I want to cover his whole album, but you know what I mean? Push them suggestions out and I will. But there's a lot of fridge bakers I want to cover too. Man, there's a lot of music. Hopefully you guys enjoy it. Let's go. Folk här vill vara som Frank Lucas. Folk här de är inte kloka. Skiter i sömman på notan. Ey, helt drippat. Springer om att visa mig en bricka. Flashar du för mycket vi är sticka. Tiden den går snabbt och den tickar. Den går tick-tack. Lyssna nu på mig din puta. Folk här vill vara som Frank Lucas. Folk här de är inte kloka. Skiter i sömman på notan. Ey, helt drippat. Springer om att visa mig en bricka. Flashar du för mycket vi är sticka. Tiden den går snabbt och den tickar. Den går tick-tack, ey.
Anyway, I'm going to stop it right there. That was Enor, Frank Lucas. Hope you liked the reaction. My name is Zod Ben Trife. You can follow me at Zod. That's it, Zodtrece on my IG. Or you can follow me also at NeilTheZod1 on my other channel, Run Them Numbers Up. Once again, thank you for the 3K that I have accomplished. Thanks to you guys. Hopefully you continue to follow me and run them numbers up. Run them numbers up. And on that note, enjoy the rest of your night, and I'm out.